tallarna som växer där uppe. Jag vet inte vem som äger den marken. Ja, det är ju på Gårdal eller Sänkör. Det är ju där Ingrid Pettersson. De hade ju högut där de hade tor och hade ingen. Men nu har de ju högut sig. Det är ju Thank you.